Sankt Lars kyrka är uppkallad efter helgonet Sankt Laurentius som halstrades till döds på 200-talet. Kyrkan byggdes på 1200-talet och skiljer sig genom sin form från de andra kyrkorna i Visby. Sankt Lars är inspirerad av de byzantinska kyrkorna, medan andra kyrkor i Visby efterliknar den tyska kyrkostilen. Troligen är den en av de två ryska kyrkor som köpmän från Novgorod enligt traditionen byggde i Visby. Trots sin annorlunda form är det yrkesmän från Gotland som byggt kyrkan. Speciellt är de många trapporna och gångarna, och till det yttre liknar kyrkan den närliggande drotten. Dessa två kallas tillsammans syskonkyrkorna efter en mytomspunnen sägen om två systrar. Sankt Lars kyrka övergavs som många andra kyrkor i Visby i samband med reformationen på 1500-talet.